väldigt härdad efter så många öden som jag har mött på. Men det är någonting som gör att jag blir extra berörd nu och jag vill henne så väl. Och jag förstår inte varför hon sabbar för sig själv. Och det är därför inte ens jag kan hålla emot tårarna nu. Jag tror att jag gråter för jag ser nästan henne som en egen dotter som har sabbat för sig själv. Vilka bra mamma du har.